I mina videor om typer har jag ibland använt begreppet intuition och sagt att vissa typer har mer intuition och andra mindre. Men vad menar jag med det? Jag tror att jag behöver definiera det här begreppet lite tydligare. Intuition är ett begrepp som alltid varit lite suddigt och som ofta förväxlas med det lika otydliga begreppet magkänsla eller instinkt. Men intuition är inte samma sak. Instinkt för mig hänvisar till psykiska energier och biologiska drifter. Vi kan kalla dem automatiska begär. Och jag associerar instinkter väldigt mycket med psykosylomorfismer eftersom typer tydligt körs med olika energier. Så för mig är instinkt inte bara instinkt för mat, sömn, parning och så vidare. Det finns även instinkter för abstraktion, för forskning, för plikter, för empati, för sociala meriter och så vidare. Detta är instinkter för högre arter som människan, men det är fortfarande instinkter. Magkänsla är lite mer invecklat att definiera. Magkänsla har att göra med erfarenhet, annars är det bara en medveten gissning. Men erfarenhet och därmed magkänsla kan leda till fördomar. Det är en automatisk reaktion som alla typer har. Ingen typ har mer eller mindre magkänsla än andra. Och känslan är alltid relaterad till den instinkt som dominerar i en typ. Så magkänslan sitter inte i magen eller i någon särskild del av hjärnan. Intuition är annorlunda. Intuition är den kreativa delen i högra frontala loben i storhjärnan. Och som jag tidigare etablerat är storhjärnan starkast i visdomstyperna. Därmed har sapientiam-typerna i teorin starkast intuition. Detta var anledningen till att jag sa att brukstyperna har brist på intuition, då lillhjärnan, måremsfären, främst har att göra med motorfunktionen, förmågan att gå till handling och preferensen att följa automatiska inlärda rörelsemönster. Att utföra dagliga rutiner och handlingar på ett automatiskt och omedvetet sätt är dock inte intuition, magkänsla eller instinkt. Det är ett inlärt mönster som, om det är särskilt starkt i individen, till exempel i en brukstyp, lätt blir oflexibilitet. Så vad är intuition? Jag använder samma definition som Carl Jung och tidigare filosofer. Intuition är förmågan att se bortom förnimmelser, bortom det synbara, till nya abstrakta idéer. Med andra ord kreativitet och förmågan att uppfinna, skapa och se möjligheter i sinnet genom en process som är mestadels omedveten, då det kan ske snabbt och oväntat i sinnet. Fantasi och inre bildintensitet som individen orienterar sig kring. Visionär förmåga. Intuition är en förelöpare till nya idéer. Konkret och abstrakt intuition beroende på om idéerna behandlar det fysiska eller det mentala. Det är därför jag menar att fiduciam har högt intuitionsförlitande, då uppfinning är beroende av visionära idéer och fantasi. Eftersom de är de mest balanserade i intellekt, social anpassning och handlingskraft, leder denna förmåga även till många talanger. Abstraktum, som jag nog skulle säga har näst mest intuition, har också stor kreativitet i sinnet. Men då de inte är lika balanserade i intellekt, social anpassning och handlingskraft, har de inte lika många talanger. De talanger de har brukar dock vara mer välutvecklade. Magnitudinen dock verkar vara mer i behov av etablerade idéer och vägledning än egna visioner, vilket gör dem mer anpassade för samarbete, beställningsjobb och musikskapande för att uttrycka andras idéer. Jag tror att beroende på konfigureringen kan vissa av dem ha en viss intuitiv förmåga, men de brukar mer orientera sig kring andras idéer än att generera egna som fiduciam och abstraktum. Så i framtiden kanske jag behöver modifiera mitt språk en aning och ersätta ordet intuition med något annat för att uttrycka mig mer tydligt och exakt. För de flesta tolkar begreppet intuition på helt andra sätt.